Saltfläsk. Men alltså... Fan, visste de inte att jag skulle gå här? Den här gången ska jag klara det, okej? Okay? Den här gången ska jag klara det. F6. Sådär. Jag kan inte tro att du är något. Dammit. What? Okej, visst. Whatever floats your goat. Menar du att jag inte kan klara det här? Att jag får lite hälsa? Okej, jo. Det finns andra sätt att ta sig ner. Aj. Nej, är du seriös? Är du helt jävla seriös? Hälsa. Jag har saknat dig så. Varför kommer jag inte ut härifrån? Men alltså... precis när jag startar en save så kan jag inte röra mig. Så jävla jobbigt är det. Åh jävlar, vänta. Nu blir det något konstigt. Lugna ner dig, David. Men ass... Snart kommer jag slå ihjäl någon. Fan vad feg du kom fram bara så jag kan skjuta dig. Jävla. Wow! Nej! Nej, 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 nej. Ja. Fast jag skulle uppskatta om... verktygsfält. Nej. Slibbe. Fan. Sådär. Det var bättre. Okej. Okay. Hälsa, det gillar jag. Okej. Okay. F6. Nu jävlar. Helikopterjävel. Nähä, han drog. Okej. Okay. Funkar för mig.
Så. Hur fan har byggt de här grejerna på utsidan av berget? Ja, liksom. Vem fan har klättrat här och typ gjort små repstegar? Bara. Du. Fan, ta dig. Tur att de inte är här inne i alla fall. Så bara kommer den kravlade bara. Kom igen nu. Aj, men. Fastna. Det är inte kul att fastna. Fan alltså. Det är ju fan helt sjukt där. Haha! Det fick du. F6. Måste vara försiktig så man inte fastnar när den loadar en ny level. Den gör det hela tiden för mig. Det är fan för jävligt. Nu jävlar. What the fuck? Vad är det här för ställe? Spring! F6. Wow. Verkstad. Men alltså, för kan inte bara dö? Jag blev så arg. Aj, yeah. Have some manners. Ska lära er veta hut. Ah! Jaha. Trodde jag ramlade ner i ett hål. Eller det gjorde jag, men ner. Alltså. Nu får du fan ta och räcka med det här alltså. Precis. Bloodloss detected. Åh nej. Då ska jag inte störa dig mer. Åh nej. Fan! Vad är detta för skit? Vad fan, detta känner inte jag igen. Aj, aj. Jag känner inte igen den här delen av spelet alltså. Jag kommer inte ihåg att jag har spelat detta och jag har spelat igenom spelet, vilket är jävligt konstigt.
Inte att jag har spelat igenom spelet, men att jag inte känner igen. Han borde ju göra det, tycker man. Aj, aj. Hora. Jag förstår ingenting vad det är som händer. Jag är bara ute i öknen och springer runt. Det är inte meningen att göra sådär. Okej, okay, så detta var bara ett ammo-stopp typ. Men fan. Fan! What is the meaning of this? Förstår ingenting. Aj, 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 aj. Men! Jävla kamikaze, penis. Ja, men det här vapnet istället då. Alltså! I'm getting real tired of your shit, Mr. Wayne. F6. Men! Det där var ju bara jävligt moget. F6. Men alltså, vart ska jag gå? Vad är det för mening med allt detta här? Jag förstår ingenting. Om det är någonting jag inte förstår så är det det här. Men man kan ju uppenbarligen inte gå. Ja, det förklarar ju en hel del. Okej. Men. Släpp in mig. Fan. Okej. Så. Men. Där. Okej, tjena. Ja. Kan man ju säga. Men du, moget. Men dog du inte? Det här börjar bli riktigt utmanande. Jag såg inte den här, var därför jag dog. Men. Gör. Ja.